Jag heter Rakel Brotén. Jag är yogalärare och författare. Jag gör i princip samma sak varje dag. Jag går upp tidigt och jag yogar en och en halv timme varje morgon. Jag går ut med hundarna. Här bor jag och min man Dennis och alla våra djur. Många känner nog till mig som Yoga Girl, som är mitt namn på Instagram, där jag har nästan 2 miljoner följare. Jag tror hemligheten är den här kombinationen att visa de fina delarna av livet, men också våga vara på riktigt så att folk kan känna igen sig. Jag fann meditation först som ett sätt för mig att hjälpa min ganska struliga tonårsuppväxt med föräldrar som skilt sig flera gånger och flera halvsyskon och plastsyskon och mycket flyttar fram och tillbaka, så det var ganska struligt. Jag hade ganska mycket stress i livet och meditation var ett sätt för mig att lugna sinnet. Och från det fann jag yogan. Jag hade ganska mycket ryggproblem under den tiden också, så det var ett sätt för mig att läka både kropp och själ. Inhale, sweep your arms all the way back. And we'll exhale to it. Jag tror att många som har känt att yoga kan kännas så himla ouppnåeligt. Man har tänkt att du måste vara en extrem renlevnadsmänniska. Och jag tror att jag har lyckats vända lite på den idén med att det är okej att vara en vanlig människa och att låta yogan ta plats i ditt liv som du är. And as you exhale, start to very slowly walk your hands forward toward the top of the mat. Sen är det mycket jobb framför datorn, det är mycket mail. Som jag driver flera olika företag i flera länder. Jag har startat en animal rescue-organisation där vi tar hundar från gatan och använder sociala medier för att hitta hem och familjer till dem. Sen en annan välgörenhetsorganisation som handlar om social missions. Så det är ungefär som att åka på en yogaresa, men istället för att ligga på en strand och sola hela dagen så arbetar du och gör det du kan för att förbättra världen.